Jag har jobbat inom hemtjänsten tidigare och ville typ fortsätta inom vårdyrket. Var intresserad av att plugga sjuksköterska och så och fysioterapeut. Men när man väl kollar på utbildningen och vad som ingår och vad man kan göra sen så lät det väldigt intressant med arbetsterapeut. Och sen när man väl börjar plugga så kommer jag fram till att det är extremt mycket mer grejer man kan göra än vad jag trodde, så jag blir bara positivt förvånad. Man har ju väldigt mycket möjligheter att rehabilitera och habilitera individer inom väldigt många olika områden. Då. Man kan säga att till exempel någon som har skadat handen så kan man finnas där för att återfå aktivitetsbalans i vardagen med typ en artros eller olika övningar och sånt för att de ska komma tillbaka och skapa handfunktion. Men det kan även vara lilla Pelle som är 9 år som har svårt att sitta i skolan eller komma upp och skapa rutiner för han har typ ADHD eller någonting sånt. Någon NPF-diagnos då. Så kan man försöka få han att hitta en balans i vardagen. Det kan även vara någon som har hjärntrötthet och behöver komma tillbaka ut i arbetet, så kan man finnas där och hjälpa individen med schemarutiner och lite olika så här interventioner för att komma tillbaka till arbetet. Så det är mycket aktivitet och delaktighet i saker som patienten brinner för då, som den tycker är viktigt. Vi kan ta ett exempel då. Vi använder basgrupper, så vi liksom har en föreläsning och så får man lite baskunskap och typ om vad man ska kolla om. Och sen så sitter man i en grupp i klassrummet då, i basgruppen, och diskuterar olika frågor om det här ämnet. Till exempel, vad är aktivitet? Och sen så är det någon som kollar i en viss bok, så kollar jag i en bok och sen så för man diskussion. Så lär jag mig vad den andra personen har lärt sig, för man pratar om det. Och sen så lär man sig själv även mer för att man tillsammans skapar en bild av hur det fungerar. Ja, för mig fungerar det jättebra. Det är mycket bättre för mig att hitta egna böcker som jag tycker är intressanta, som jag kan använda då. Plus jag får höra från någon annan vad de har för någon bok. Då kanske bara, det lät ju också intressant, så får man lära sig. Istället för att ni får de här 20 sidorna i den här boken som ni ska läsa. Det tycker jag inte låter så himla kul. Det är ett väldigt bra sätt. Plus det är bra för om man ska forska sen och sånt. Jag skulle säga att det blir bättre. En anledning är att man fick vetskapen om att det finns mycket olika ställen man kan jobba på som arbetsterapeut. Så det gav mig lite mer motivering också. Innan så det var typ mest hemsjukvården, då jag jobbat inom hemtjänsten tidigare. Så det var mest toalettförhöjningar och sånt man hade en blick på. Men alltså, det känns som att man har en lovande karriär framför sig ifall man bara vill hitta bra, eller hitta någon verksamhet man vill jobba på. Liksom. Man har mycket möjligheter. Ja.